står Julia står på glänt. Och alla barnen glädjas att fira på advent. När andra ljuset brinner är snart Lucia här. Bjud oss på kaffe och bjud om julen väl. När tredje ljuset brinner jul klappar syr. Och mamma bakar kakor och har ett fasligt styr. När fjärde ljuset brinner vi hämtar julen här. Och alla barnen räknar dan för det doppade dan. När alla ljusen brinner då blir det jättekul med klapparna och tomten som önskar oss god jul. God jul!